Hej, mitt namn är Daniel Salén och jag är arkeolog på Stockholms länsmuseum. Idag är vi vid Slagsta hällristning i Slagsta i Botkyrka kommun i södra Stockholm. Här har vi en hällristning från slutet av bronsåldern, 3000 år gammal. Och det är Stockholms läns största hällristning. En fantastisk ristning med nästan 200 olika figurer inristade. De flesta av de här ristningarna är så kallade skålgropar som har huggits in med en liten sten och sen kanske smörjts med färg eller med olja. Och den här typen av skålgropar och ristningar, de har använts senast på 1800-talet. Så det finns sägen om att så kallade kloka gummor har använt de här groparna. De har smörjt dem med fett, offrat någonting, kanske ett mynt eller någonting. Och sen bett om god lycka, kanske för tandvärk, barnafödsel och så vidare. Och det här visar lite grann den här rituella styrkan i den här typen av symboler och ristningar som troligtvis har funnits sedan bronsåldern. Och det är en fantastisk ristning. 170 såna här så kallade skålgropar. Men vi har även flera andra figurer. 17 olika skepp inristade. Vi har ett antal djurfigurer, hästar. Och så har vi också en människofigur som står i ett skepp. Om vi kan tänka oss att den här typen av ristning, den gjordes inte vid ett tillfälle, utan folk har kommit till den här platsen, gjort en ristning som en för god lycka, kanske för skepparna har gjort för god lycka till havs eller för fiske. Djuren har gjort för god jaktlycka. Man har offrat till sina gudar. Och att skapa utav de här ristningarna har varit den själva rituella aktiviteten i slutet av bronsåldern. Idag så ligger den här ristningen mellan två större vägar och lite isolerat. Men vid slutet av bronsåldern så såg det här landskapet helt annorlunda ut. Då var vattennivåerna 15-20 meter högre än idag. Vilket gjorde att den här ristningen var mycket, mycket mer vattennära placerad. Och då kanske man förstår att det fanns så många skepp, att det var just att skeppen hade betydelse för det här samhället som var då. Och sen om man tittar sig vidare ut över det här landskapet så kan jag väl säga att borta där Hallunda ligger idag, där finns det lämningar från dels en stor boplats som undersöktes på 60- och 70-talet och även ett flertal gravfält som bara delvis har undersökts. Så att den här ristningen ligger verkligen i en bronsåldersnära kontakt och har på den tiden varit väldigt centralt placerad. Och det var i samband med att man gjorde undersökningar av boplatsen vid Hallunda som man hittade den här ristningen. Då var det en av arkeologerna som gick runt och tittade. Fanns det någonting av intresse runt omkring? Och så lyfte han på mossan här på hällen och då hittade de här figurerna av en slump. Fantastiskt att han hittade den. Man var på väg att dra vägen här lite närmare och hällen skulle egentligen ha sprängts bort. Men i och med att man hittade ristningen så var det naturligtvis, har vi sparat hällen så att nu kan alla gå hit och betrakta den här. Och det tycker jag verkligen ska göra. Så den är verkligen värt ett besök att komma hit, stanna till med bilen och gå och titta på de här figurerna. Om ni vill veta mer om ristningen och om andra fornlämningar här i området så kan ni gå in på Stockholms länsmuseums hemsida där vi har information om de här lämningarna. Vi kan även gå in på Botkyrka kommuns hemsida som har information om lämningarna. Tack så mycket!